När man ska avgöra vilket av två tal som är störst, då gäller det att man har koll på hur talet är uppbyggt. Vi ska titta på två exempel. Vi börjar med den här. Vilket tal är störst av 2387 och 3791? Och då tar jag lite hjälp av en sån här där jag kan skriva upp vad som är tusental, hundratal, tiotal och ental. Och skriver då de här talen. Vi skriver 2 i ett tusental, så vi skriver under tusentalet. 3:an, hundratal. 8:an, tiotal. Och 7:an, ental. Och så skriver jag det andra talet, 3791, på samma sätt. 3:an, under tusental. 7:an, hundratal. 9:an, tiotal. 1:an, ental. Då om jag ska avgöra vilket som är störst, då börjar jag alltid titta på den största talsorten. Det är ju tusentalen. Så ser jag, vilket har störst tusental? Jo, det är ju talet 3791. Det betyder att det här talet var det största. Och då behöver jag inte bry mig om att till exempel hundratalet, vilket som är störst av dem, eller tiotalet eller entalet, utan jag tittar bara på den största talsorten. Vi tittar på nästa exempel. 3071 eller 3213. Och då gör vi på samma sätt. Vi skriver upp talen här. 3071. 3071. Och så tar vi nästa. 3213. 3:an på tusental, 2:an på hundratal, 1:an på tiotal och 3:an på ental. Och så tittar vi. Största talsorten är ju tusental. Men här var det lika. Då kan vi inte veta redan här vilken som är störst. Då får vi gå vidare på hundratalen och titta. Vilket har störst hundratal i så fall? Jo, då var det 3213. För här är ju en 2 istället för en 0. Det är ju störst. Och då var det här talet störst.